Rasmus Jönsson i det här öppna läget. Boasan helt fri där borta. Jönsson ska passa, det gör han till Boasan som vi säger. 1-0 Helsingborg. Rashid Boasan från Rasmus Jönsson. Efter halvtimmen spelad och då är det jubelscener borta vid den där kortsidan där de har gjort målet. Och den här gången var ingen offside. Nej, snabb, aggressiv och kontring. Och Halsti har problem i den situationen. Okej, det missar jag. Här ser vi den situationen som är fint spel. Väggspel, Sundin, Rasmus Jönsson. Och det här, han vet vad han har på insidan. Det är två spelare, Meyman Lango och Boasan som slår in bollen. Men nu kommer några viktigare saker i det här läget som det vi måste prata om. Per Hansson utanför. Vi måste titta hur det är med Per Hansson. Först nu reagerar alla. Det är nämligen en Malmö-supporter springer in. Vad är det frågan? Titta på det här. Så här, det här är bedrövligt. Det finns ju hur mycket vakter som helst runt omkring där. Hur kan han komma in? Det började alltså med att det kastades ut ett knallskott mot Per Hansson som då rasade ihop. Jag vet inte om Hansson blev träffad. Ja, det var den matchen där. Ja. Det här är avbrott. Ja. Blev det avbrott i Södertälje? Så blir det inget mer spel i den här matchen. Hansson har möjligen fått han har i alla fall ont i örat, det visar han. Örat, precis som linjemannen i samma matchen Syrianska AIK, så har han nu nog, i och med att de har smält in ett knallskott där, så har Hörsen fått sig en rejäl törn. Det kan vi vara säkra på. Efter det så springer in en Malmö-supporter. En supporter i alla fall. Det lär vara en Malmö-supporter från den kortsidan. Och hinner komma fram till Per Hansson. Och det är så... Ja, han slår faktiskt till Hansson också. Ja. Han hinner fram och jag vet inte hur mycket det tar, men det spelar ingen roll. Men han är framme där i alla fall och... Och att han kommer in i ett under. Titta bakom målet. Det finns ju många som helst. Var kommer han ifrån? Där slår han till, eller puttar till, han ska säga. Men han ska inte komma dit överhuvudtaget. Förstås, självklart. Det vi har upplevt... Det vi upplever nu är liksom framsidan och baksidan av svensk fotboll. Och det senaste är baksidan, Jonas. Jag kan rapportera att här nerifrån då, direkt i samband med Helsingborgs 1-0-mål så kastades den här smällaren in. Och HF-bänken, de reagerade omedelbart. Conny Karlsson for upp och sprang ut mot sidlinjen och påpekade för domarna att Per Hansson har fått den här nära sig och att han var skadad. Sen i ögonblicket efter när alla står och tittar på, det är då det här händer med åskådaren som alltså kommer in. Och han är ju framme och träffar och Stefan Johansson pekade omedelbart att alla ska in. Och det var ganska mycket upprörda känslor. Men spelarna, de klappade om varandra och var i något sorts samförstånd om att det är bara att gå in härifrån. Ja, så är det Jonas och här har vi studion, varsågoda. Ja, Tony står och tittar ut vad som har hänt. Per Hansson är inte träffad av knallskottet, vi upplevde exakt vad det var som hände och jag vet inte om vi kan få en kamera nedanför, precis, vi står ju bakom den läktaren. Cirka 8 meter från Per Hansson kastades ett knallskott in från den läktaren som är under oss med Malmö FF-supportrar. Det smällde rejält och Hansson satte sig då ner på knä och tog sig för öronen. Och det var alltså det som det är, alltså den här smällen som gör att Hansson helt enkelt tappade koncentrationen, vilket vi kan förstå. Sen var det precis som våra bilder har påvisat en supporter som tog sig förbi, lämnade den här delen av arenan. Tog sig förbi vakthållningen där nere och kom alltså långt in. Men det var väldigt snabbt agerat från ordningsvakt och polis som rusade in. För det här är alltså en supporter som kommer precis in till Per Hansson och en Helsingborgsspelare som jag tror var Marcus Nilsson, nummer 24. Jag är osäker. Ytterligare HF-spelare kom dit och det var ju Helsingborgsspelarna som slet ifrån den här supporten innan polisen tog hand om honom. Nu kommer besked om att man kommer att ha ett möte där man ska reda ut vad som ska hända till följd av detta. Det här är alltså en händelse från en supporter mot spelare, ledare eller funktionär. Det är ungefär samma sak som i regelverket då, som det var i samband med Syrianska AIK. När ett knallskott landade precis in till huvudet på den assisterande domaren i den matchen. Här ser ni mycket tydligt att det är ett lättare slag med vänsterhanden innan Helsingborgs spelarna reagerar och plockar bort honom. Det är mycket ordningsvakter och polis på plats relativt snabbt. Så från det att den här personen tog sig in på planen så agerade man snabbt. Däremot är
är det ju, precis som Tommy och Pelle kommenterade också, notabelt att han så enkelt kunde ta sig in. Hansson träffades aldrig så vitt vi kunde bedöma av knallskottet, men det landade alltså och smäller ju rejält i de där sammanhangen. Jens Tony, vill ni komplettera med någonting och lägga till, så gör gärna det. De här dramatiska bilderna. Jag står också och har blicken alldeles mot knallskottet och ser ju vart det, att det landar. Och visst, det smäller högt och det är hörseln som Per Hansson kan få någonting åt, och han markerar ju det här tydligt. Sen tror jag uppriktigt sagt att det är så att MFF-klacken själva håller på och rensar ut den som har gjort det och lämnar ner honom mer eller mindre åt ordningsvakterna. Det var ju vad jag trodde skedde, för att sedan se den fullständigt idiotiska person fortsätta vidare in mot Per Hansson. Det är något av det dummaste jag har varit med om sedan vi var på på parken i Köpenhamn, Lasse. Det är det närmaste, och det kommer vi aldrig ihåg vad det hade för konsekvenser. Då var det domaren som fick en örfil i princip av den här dansken med 15-20 öl i kroppen. Och ni såg ju själva bilden av vad som hände här. Tommy Pellén. Ja, jag tänkte på det också. Nu det var ju den stora problematiken när det gäller syrianska AIK. Det var ju att kunna slå fast vem det var som hade kastat in det knallskottet som då skadade en funktionär. I det här fallet så har det ju på samma sätt, kan man säga, då skadat en spelare. Det handlar nämligen om hörseln. Då är frågan direkt som vi måste börja prata om, förutom om den här matchen kommer att återupptas eller inte. Pelle, Jens, Tony och Lasse, om det kommer att kunna bli poängavdrag. Alltså den spontana känslan är ju utifrån hur den här situationen är. Det är nästan, matchen har gått lite längre tid i här. Men annars är ju scenariot samma sak. Ena laget leder med 1-0, så att det borde bli precis samma. Och med en skillnad, att här borde vara lättare att fastställa. Ja, jo, men det jag menar är liksom vad som kommer att komma att ske. Så det tror jag det borde. Jonas. Jag kan ju rapportera här nerifrån spelargången då att det är så att domarna, de är inne och har ett sammanträde nu tillsammans med matchdelegater, ungefär som det brukar vara när sånt här händer. Vi är så vana vid att det faktiskt inträffar såna här saker, att det är samma procedur som vanligt. De kommer att ha ett möte där inne och bestämma om den här matchen ska avbrytas eller inte. Man kan också rapportera här nerifrån att man har spärrat spelargången fullständigt. Ingen ut. Och det är en lite mer upprörd känsla och stämning faktiskt än när vi var på syrianska AIK för bara några veckor sedan. En match som också blev avbruten, lite mer förstämning faktiskt, och det är ganska så, ja, det är så, jag blir så jävla trött på den svenska på det här. Det är många som skriver under och stryker under på det, Jonas, absolut. Några saker att säga då. Disciplinnämndens dom i ärendet syrianska AIK, där tilldömde syrianska segern därför att matchen återupptogs inte av två skäl, hävdar man då. Dels därför att funktionären, domaren, Asten-domaren var skadad, lider ju fortfarande tinnitus så vitt vi vet, och dels därför att man inte kunde garantera säkerheten på arenan. Det ärendet är ju föremål för överklagan och inte finalt avgjort. Vad nu det har med det här att göra vet jag inte, men det är viktigt ändå att sätta in det i perspektivet på något sätt, för det är det vi ska koka ner till. Viktigt att säga då också om funktionärerna här i Malmö. Det är ju så att publikvärdar är det som står nedanför. Möjligtvis blandat målningsvakt, jag vet inte hur det är uppdelat. Men det är väldigt skillnad i vad man får göra och inte får göra. En publikvärd får inte lägga hand vid en annan människa, en annan individ. Så om du, Jens, ger dig förbi en barriär här mot mig som publikvärd, så får jag säga stopp, stanna, du får inte gå in. Du begår en överträdelse här. Och då kan du säga, det skiter jag i, gå in ändå. Jag kan inte göra någonting. För om jag tar tag i dig då kan du stämma mig, eller då blir jag som gör fel. En ordningsvakt däremot, de har bemyndigandet att stoppa dig. Det är också att lägga till när det gäller arrangemanget och säkerheten här inne. Jag tror, vad säger du om det vi har noterat nu? Ja, det första som jag reagerade på, jag såg också knallskottet här. Det första jag reagerade på var att direkt efter att knallskottet har A4 så smällde till, så är det en otroligt stark reaktion från klacken nedanför oss här, som direkt börjar peka. Samtliga börjar peka, ja, och stå och vifta, och jag tror det var ut med packet. Men det var i alla fall väldigt, väldigt tydligt markerat mot att den som hade kastat, att man inte var nöjd med det. Det vill säga att klacken tog själva tag i att man inte gillade att det kastades in i knallskottet. Nyckel här nu också, om nu matchen ska brytas eller om den ska återupptas, är ju hur Per Hansson mår. Är det så att han är skadad på motsvarande sätt som den assisterande domaren var med den syrianska AIK, så kan vi tro att det finns skäl att matchen inte kommer att återupptas. Å andra sidan är det ju... Nu stänger de till spelarkorridoren där, ja, så att det var en del sladdar och kablar som var i vägen. Å andra sidan så är det ju kanske andra förutsättningar att bryta den här matchen, och
tömma Swedbankstadion och arenaområdet här med de två stora supportergrupperna som är runt den här arenan. Det som har hänt om ni just har slagit på tvn är alltså att matchen mellan Malmö FF och Helsingborg i ett läge av 1-0 för Helsingborg avbrutits. Det kastat in ett knallskott från den här supportersektionen, Malmö FFs, inte den, den andra Malmö FFs supportersektion. Och Per Hansson fick det här knallskottet 8 meter ifrån sig ungefär, och smällen gjorde att Hansson berördes kraftigt, och en supporter rusade in och kunde ta sig så pass nära Hansson och en Helsingborgsspelare och slå till någon av dem på armen också innan han omhändertogs av ordningsvakter och polis. Jonas? Jag står här nere fortfarande i spelartunneln, ingen ny aktivitet, men jag har Roland Nilsson med. Roland, vad är dina känslor just nu? Nej, jag tycker det är för jävligt att en sån här match ska avbrytas på det sättet, så att säga, som det som händer. Så att det är tyvärr fotbollen som får lida för sådana här dumdristighet. Hur uppfattade du det som hände? Såg du det direkt? Nej, jag bara hörde att det small. Och sen såg vi att Pajar hukade sig ner borta på andra sidan. Och sen var en person som i lugn och ro bara gick rakt över och alltihopa rakt in på plan. Och sen motad slag mot målvakterna, så att det är förbaskat tråkigt. Vad har sagt här inne nu bland er spelarna och er ledare? Nej, det är väl just det att det är så förbannat tråkigt, alltså när det är sån härlig atmosfär, det är en match som alla vill spela och så vidare, och sen händer sån här grej. Det känns för jävligt. Vill ni spela klart matchen? Ja, det är klart. Jag tror säkert spelarna, de är fulla av adrenalin, så att säga. Så de skulle säkert vilja spela klart. Va? Men samtidigt så vet vi vilka regler som är där, och då får vi se vilket beslut man tar. Tack, Ron. Tack. Jonas nerifrån spelarkorridoren alltså, med de senaste nyheterna därifrån. Det är alltså att matchen är avbruten. Detta har hänt! Vi tittar på vad som inträffade. Rasmus Jönsson lämnade öppet mål för Boasano, 1-0 Helsingborg. Efter det jublet för HIF så kastades alltså ner ett knallskott mot Per Hansson, Helsingborgs målvakt. Det landade, så vitt vi kan bedöma, vi stod precis bakom, cirka 7-8 meter från Hansson. Under det att Hansson får vård och domaren är framme, så rusar alltså fram en supporter, knuffar uppenbarligen på Per Hansson och en Helsingborgsspelare innan han tar som hand av ordningsvakter och polis. Det är skälet till att matchen har avbrutits. Då ska vi säga det också att Nu jämför vi med det senaste som hände mellan Syrianska och AIK. Där var det inte så att någon tog sig in på planen. Det var inte så att det var någon som la hand vid någon spelare eller ledare. Och det är ju ytterligare ett perspektiv på det som har hänt här. Vi väntar på besked ifrån spelargången, Tommy och Pelle så länge. Ja, påminner lite också den här, jag tänkte på det på Stockholmsstadion 1995, apropå Tommy, Terror Tommy, som hoppade in på planen på Anders Frisk, då domaren, som ju ledde till att Djurgården fick spela inför tomma läktare då. Men det man märker också på Roland Nilsson-kommentaren här också, och som man kanske känner lite extra den här matchen, Jonas där nere också, det är ju att den här matchen är utav sån enorm dignitet också. Det är ju årets match hittills, så vi får uppleva en halvtimme som är majestätiskt, och direkt efter 1-0-målet när liksom kampen om vilka som är bäst i Sverige ska, då händer det här. Så att då är det på något sätt det ultimata slaget mot den allsvenska fotbollen när en sån stor match tvingas avbrytas på det här sättet. Det är det jag känner. Jag förstår vad du menar. Sen är det ju så att alla matcher, ja, händer, det ska aldrig hända. Jag menar bara att på det sättet ska man behandla det naturligtvis exakt likadant, det spelar ingen roll, men jag förstår precis vad du är inne på där, liksom det blir sorts, med tanke på den festen som har varit här, hur mycket folk det här, det, den fotbollen som har presterats och hur alla har liksom pratat om det, så det är klart att det verkligen slår hål på allting egentligen i allt här, och det, han sa vad han sa, det är fotbollen som förlorar, och det, så är det ju, om igen. Kanske därför förstämningen är ytterligare större där nere hos dig, Jonas, som du rapporterade om. Visst är det så. Jag också kommer med lite rapporter nu inifrån Helsingborgs omklädningsrum och läget med Per Hansson. Det är samma som under Syrianska AIK när den assisterande domaren fick en smällare inkassad precis bredvid sig. Det piper i Per Hanssons öra, det är tinnitus liknande symptom där, men trumhinnan ska vara hel i alla fall, har man försökt få fram här. Det är en första prognos, men han har rejält ont och det piper, så att det är en skada på Per Hansson. Tack för det. De beskeden. Vi avvaktar besked om den här matchen ska återupptas eller inte. Alltså, vi är nere på spekulationens rand över vad som ska hända. Då ska Svenska fotbollförbundets disciplinnämnd, om det är så att matchen bryts, återigen gå i trafik. Någonstans
Nu kommer det rapporter till mig här samtidigt att polisen börjar ställa upp bussar utanför, och det indikerar ju då att de kommer att bryta matchen om det är så att ena sidan utav supportrarna ska evakueras först. Men det är en spekulation. Jag är tydlig med det, att det är en spekulation just nu. Någonstans, Tony och Jens, det här måste få ett slut. Vi kan inte ha det så här i svensk fotboll att publikfester ska avbrytas i tid och otid och så vidare. För oavsett om det är knallskott eller bengaler eller vad det än beror på. Och du var inne på det, Tony, att, och vi samtalade här lite hastigt om när det, supportrarna själva, klackarna själva har mandat och kraft att stoppa det. Ja, de var ju väldigt tydliga här också direkt efter händer. De var ju inte nöjda över det, alltså klacken själva. De var väldigt, väldigt tydliga över det och direkt liksom peka mot, jag vet inte om de hade sett vem det var, men i alla fall peka åt hållet där det kastades ifrån. Det, sen en annan sak jag vill lägga till det här också, det är att den här diskussionen har ofta handlat om att man vill hitta parter som bär ansvaret. Alltså, det är många involverade i det här. Polisen, förbundet, klubbar, media, alla. Och det som är viktigt är att alla måste sluta upp och ta gemensamt grepp. Mm. Och så någonstans lyfta diskussionen, vad kan vi göra? Inte vad kan du göra, eller vad kan han göra, eller vad gjorde han inte, eller de inte. Utan det är kollektivt som man måste lösa ett sånt här stort problem. Och lösningen, tycker jag, både vi i kopplat till syrianska matchen och den här, det är ju faktiskt att komma åt de som gör det här. För har vi 22 000 eller vad det nu är på samlade på ett och samma ställe, så kan det finnas en galning bland dem. Och de måste man komma åt, och de måste kunna straffas. För kan de straffas, så kommer det ha en avskräckande effekt på andra. Och det är det som är så otroligt tråkigt. Och därför hoppas jag verkligen att MFF-klacken på samma sätt som de visade att de absolut inte gillade det som skedde, också hjälper till och ser till att den som kastar in det där kan straffas. Huruvida matchen ska återupptas eller inte, är det nu så att Per Hansson är skadad och lider av att det tjuter i örat, vilket är tinnitus liknande då, så som vi hörde från Jonas, så är det inte mycket som talar för att den här matchen kan återupptas, för då är det ju knallskott som har skadat en av spelarna, och det är likställt i reglementet så som man skadar en funktionär, tror jag, är bäst att jag lägger till. Och dessutom att en supporter rusar in. Och det tycktes ju som att han kom åt Per Hansson också. Ja, och la hand vid Per Hansson, vilket ju då snäpper till det ytterligare. Det är ju också en del i det hela. Alltså, det är HIF-spelare där runt omkring. Men man får inte som spelare agera i de där situationerna heller mot en åskådare som kommer in. Så samma sak där. Alltså, det är djupt olyckligt det som sker. Men var går gränsen någonstans? Alltså, nu är det ju någon som har gett sig på en Hansson för att han satt ner på huk då vederbörande kanske tyckte att han tog i för mycket med tanke på smällen. Var går gränsen för hur allvarligt det här ska bli innan det blir en vändning på det? Ja, jag tycker den gränsen är nådd. Jag tycker den är nådd. Men på något sätt så, vi har ju hela tiden, och vi landar ju ofta i någonting som också är kopplat till lagstiftning, och vi vet ju vad straffen är för att göra motsvarande i Premier League till exempel. Den killen som hoppade in här, han går ju inte att se på någon mer match inom de närmaste 10 åren, eller om ens det, så då får det ju också en väldigt tydlig konsekvens. Och efter AIK har vi ju inte hört så mycket av de som kastade de här knallskotten, utan det var ju mer straffen som var riktade mot böter och poängavdrag, eller som det blev då 3-0 syrianska till slut. Nå, ska Tommy och Pelle komma med, ni sitter kvar där uppe vid kommentatorspositionen. Ja, precis. Nej, men det som Jens är inne på här är ju såklart där någonstans vi landar. Det är det enda som det kan mynna ut i, det är ju lagstiftningen. Och där är det ju en process igång också. Jag vet att Djurgårdens IF har ju lämnat in en förfrågan som behandlas av Datainspektionen, som handlar om register, att man ska kunna upprätta register utanför arenan för att kunna stoppa de som har tillträdesförbud. Och om en sån här supporter då som garanterat kommer få tillträdesförbud, man kommer ju kunna identifiera den här killen, så kan man ju stoppa dem. Dessutom har ju så änglar att de måste anmäla sig till polisstation så långt avstånd från arenan så att de omöjligen kan hinna till arenan den dagen. Mm. Så det är sådana saker som förmodligen är enda sättet, kan jag tänka mig. Ja, men det, nu, när vi, alltså det här skulle man vilja ha en 30 minuters diskussion. För att, det kanske du har för, här. Precis. Nej, men jag tycker det är intressant det du nämner, för vi tar alltid fram det här i England, och jag har haft den klara solklara åsikten också tidigare, men jag har pratat med en massa människor som ger mig inputs med andra. Alltså, vad blir det för samhälle egentligen? Nu pratar vi om idrotten, och som du säger att man tar någon person
position, placera den, och den är tvingad till att vara på ett ställe med viss tid. Hur ska vi då gå vidare med övriga samhället? Ska alla som är problematiska, ska vissa personer få vara inne från klockan 11 till klockan 8 på morgon för att de är farliga ute på stan? Alltså det här är en så mycket, mycket större fråga när vi kommer in på lagstiftning och integritet och bevakning och hela biten. Jag tycker det är otroligt svårt. Jag tror att man måste någonstans måste det finnas en sån aspekt. Men jag tror att det Tony lite inne på liksom att jag tror det var Tony, alltså klackarna själva, om det nu är så att vi älskar fotbollen, att vi vill att fotbollen ska vara en fest, om det är det vi är ute efter, och det känns ju självklart, då måste klackarna, supportarna själva ta tag i det här. Jag vet inte om de har kraft att göra det, de som är den goda kraften. Det är möjligt att den onda kraften är så pass starka och är så pass farliga i vissa situationer så att de inte går att ta undan. Jag vet inte det, jag har inte den inblicken i det, men någonstans känns det som att supportarna, för att bevara svensk fotboll, för att jag är faktiskt, jag går in på Dahlqvist grej här, så jag är fruktansvärt jäkla trött att stå och prata om de här bitarna, för att vi pratar om samma saker varje gång och det händer inte ett jäkla skit. Ja, så är det. Och noterbart är också att de skånska lagen har inte varit inblandade. Jag har ju framförallt handlat om Stockholmsklubbarna, så det är också en nyhet. Sen börjar man ju direkt också tänka på påföljd och så, och egentligen vill man ju inte att det ska drabba klubbarna, men det finns ju ett reglement och det finns prejudikat. Djurgården fick domslutet tomma läktare efter att supporter sprang in och klappade till assyriska spelaren efter att Djurgården klarade den kvalmatchen till exempel. Då blev det tomma läktare, så där finns en prejudicerande sak. Och sen har vi också poängavdrag som ett möjligt utfall av det här givetvis. Men som sagt, det här är läget. Lasse, Jens, Tony, fortsätt ni. Tack Tom, det är också så sen 95 att regelverket har gjorts om en del på just avseende den här bestämmelsen. Det är fotbollen själva som bestämmer över sitt eget regelverk, det ska vi vara tydliga med, och det görs på representantskapsmötet, och då är det fotbollförbundet, distriktsförbunden och Föreningen Svensk Elitfotboll som gemensamt kommer fram till regelverket, och det är det sen som disciplinnämnden sitter och tolkar när de fattar sina beslut. Så det är ju värt att stryka under också. Det är alltså så att matchen är avbruten efter ungefär halvtimmens spel i samband med att Helsingborg tog ledningen med 1-0. Och vi har ett litet, eller några bilder som kan visa hur det går till när matchen avbröts. En supporter har alltså tagit sig in och lagt hand vid Per Hansson, målvakten i Helsingborg, och tagits bort av ordningsvakter och annat. Enorm atmosfär! Samtliga fick lämna när det återigen tändes bengaler och smällde knallskott före matchen. 1-0 Helsingborg efter knappa halvtimmen spel. Det var Boasan som utnyttjade passningen från Rasmus Jönsson. Pang, sa det ner hos Per Hansson, vilket uppmärksammas av Helsingborgs ledning hos Martin Ingvarsson, fjärdedomaren. Per Hansson fick ett knallskott 8 meter ifrån sig, 7-8 meter, och är drabbad av att det tjuter i öronen. En supporter tar sig in på planen i det här läget och ger sig på Per Hansson på det sättet och tar sig om hand av ordningsvakter och polis och en enstaka Helsingborgsspelare. Stefan Johansson bryter alltså matchen. Och det är läget just nu. Och den rapporten vi hade, nu ska vi se. Nu ska vi se, det är vybilden vi ser när, ska vi titta längst ner mot Per Hansson då? Eller han måste stå på andra sidan. Ja, den bortre delen. Långt där borta, där ska man långt där borta se att där kommer in ett knallskott. Ja, där såg ni. Titta i övre delen av bilden, fryst bilden där, tack. Tack Mika just för att du berättar för mig också vad jag ser i mina egna lurar här. Jo, det är alltså knallskottet som går, och som vi kunde uppfatta i alla fall, vi stod på den här kortsidan, vi såg det väl, så kommer det ner ungefär 7-8 meter från Per Hansson, möjligtvis något närmare, och smällen är kraftfull, och Hansson sätter sig omedelbart ner på huk och tar sig för öronen, och enligt Jonas rapport nerifrån den här situationen, spelagången, den stängda spelagången, så har Per Hansson alltså just nu problem med hörseln, det tjuter i öronen, vilket indikerar tinnitus, och det var ju samma sak som hände den assisterande domaren i matchen mellan Syrianska och AIK. Då bröts matchen, och enligt disciplinnämndens beslut så var skälet också att man inte kunde garantera säkerheten inne på arenan efter den här händelsen. Här har dock en supporter också tilläggas och rusat in på planen, eller han släntrade väl mer eller mindre in förbi publikvärdarna, och till sist sprang fram till Per Hansson för att knuffa till honom innan han togs om hand av ordningsvakter och polis.
det läget just nu. Och någonstans känner man sig så rånad på hela upplevelsen som här inne var så absolut magisk som det kan vara, tror jag, i svensk fotboll och nästan i europeisk. Alltså, det är så mycket värme när vi ska starta matchen och det här, det är bara för min briserar av glädje här inne. Ja, det var inte bara stämningsfullt på läktaren, det var också en fantastisk fotboll från båda lagen. Ja, att det är derby. Ja, vi pratar om att det är mycket kamp i derby, men här är det kreativitet, det är anfallsfotboll, det är två lag som vill någonting och har kommit oerhört långt i att utveckla svensk fotboll. Ja, det var... nu kommer nog besked om att de kommer bryta matchen här, tror jag, med tanke på att det kommer en massa... Den 25 april bröts matchen mellan Syrianska och AIK och den 24 maj inträffar alltså detta igen. Svensk fotboll tvingas avbryta en match efter ännu en läktarincident. Den här gången är det ett knallskott som har kastats in mot Helsingborgs målvakt Per Hansson och det är en supporter som rusar in, tar sig in till Per Hansson och Helsingborgsspelarna och det är anledningen till att matchen kommer att avbrytas. Ett mycket tungt ögonblick för svensk fotboll igen. Och vi upplever det här numera en gång i månaden. Någonting som absolut inte kan fortsätta. Ja, jag känner sån sorg alltså. För här upplever vi någonting som är det finaste som finns. Ett fotbollsderby som dessutom bjuder på fantastisk underhållning. Och så får publik som uppträder på det här sättet förstöra hela festen. Ah, jag blir så ledsen. Mer kommentarer? Och det är nere här ifrån spelargången där jag har huvuddomaren Stefan Johansson med mig. Hur har ni resonerat med besluten ni har tagit? Nej, det är alltså när det kom in, vi tog ett beslut för x antal veckor sedan och det var spelarföreningen, tränarföreningen och domarna tillsammans med Svenska fotbollsförbundet att kommer in saker från läktaren som kan skada eller som vi anser är farliga så kommer vi bryta matcherna. Och nu när det dessutom kom in en person, var det någonting som gjorde att då fanns det ingen diskussion eller hur gick tankegångarna där? Ja, alltså det är ytterligare någonting som läggs på kakan så att säga. För det är, han har ju fått till med fysisk kontakt med målvakten så att vi får vara glada för att det gick bra i alla fall. Var ni helt eniga i det här beslutet? Ja, vi är helt eniga. Hur upplevde du situationen? Nej, jag hör bara att det smäller och sen så pekar helsingborgarna på att Per ligger och då ser jag att han ligger där så att... Jag ville bara inläkare så att de skulle se att han var okej och den hade ju landat någon meter ifrån honom så det var inte rätt i ansiktet men det är bara tråkigt att det ska hända. Rent personligen, vad känner du just nu? Nej, alltså jag tycker man blir ledsen liksom. Man har laddat för det här nu en vecka tid och publiken har laddat för det. 99% av dem har laddat för det positivt och lagen och sponsorer. Ja, men hela fotbollssverige tycker jag. Man blir ledsen tycker jag. Tack. Tack. Jonas med huvuddomaren Stefan Johannesson alltså efter beskedet att matchen kommer att avbrytas. Per Hansson drabbades av det här knallskottet och har skjut i öronen vilket tyder på tinnitus. En supporter tog sig in och kunde lägga hand vid Per Hansson. Ska vi göra så att vi tittar på de bilderna vi har som visar det här också. Skälet till att det inte blir någon fotboll här ikväll och att svensk fotboll mår dåligt. Och det är en stor ledsamhet såklart. Evakueringen här inne går just nu lugnt till. När maktställningen var som absolut bäst så såg det ut så här. Spelarna fick lämna planen innan matchen fick starta. När Helsingborg gjorde 1-0 i den här situationen kastades ett knallskott in och landade några meter. Jag uppskattade till 68 meter ifrån Per Hansson. Det uppmärksammades av Conny Karlsson och övriga. Fjärdedomaren Ingvarsson kallade ner huvuddomaren Stefan Johannesson till Hansson som alltså har drabbats av, vi tror, tinnitus. En supporter från Malmö-sidan tar sig in ända fram till Per Hansson och får lägga hand i honom på det sättet innan han tar som hand av ordningsvakter och polis. I kölvattnet av det här, matchen fick vara avbruten i närmare 20 minuter, så tog Stefan Johannesson tillsammans med båda lagen, arenachefen, polisens insatschef och säkerhetsansvariga beslutet att matchen kommer att avbrytas. Nu ska Svenska fotbollförbundets disciplinnämnd utreda ärendet.
och ta ställning till vad som kommer att hända. Och vi har ju ett ärende som alldeles precis har landat mellan Syrianska och AIK, där Syrianska tilldömde seger med 3-0. AIK fick 150 000 kronor i böter. Då stod det 1-0 till Syrianska den matchen, när den bröts efter 19 minuter. Slutord ska vi ha runt hela gänget här. Tony och Jens laddar för sin del. Först Tommy och Pelle. Ja, precis. Och förutom allt som redan har sagt, så kan man ju känna också att Malmö FFs allsvenska säsong kan gå i kras i och med detta. För med största säkerhet kommer den här matchen innebära en förlust då. Det kan bli fråga om poängavdrag, det kan bli fråga om tomma läktare, och Helsingborg hade ju dessutom om vi tar det sportsliga, några poängsledning inför den här matchen. Så de här dumdristigheterna kan dessutom resultera i att Malmö missar allsvenska guldet. Ja, och det är ytterligare straff då mot den eller de som har gjort det här, och det är jättetungt för Malmö naturligtvis. Samtidigt så ibland, alltså poängmässigt, om vi går på sådana saker, så blir det en liten uppförsbacke, men annars så kan det också vara att sådana här tuffa saker för klubben ännu starkare samman, alltså att man tar tag i det från hela klubben sett. Och då pratar jag alltså om alla som är på planen, ledare och även kanske till och med klacken, om det nu är så att de var så pass, som våra experter i studion har pratat om, att det verkligen var någon enstaka, och att de pekar ut dem ordentligt. Och det får vi ju se hur de delarna går vidare här, men att allt det här kan kanske svetsa samman, det är ju det de kan hoppas på. Men visst är det mörka moln ovanför för närvarande. Annars tycker jag att ett av de starkare intrycken här efter match var det vi fick uppleva nere hos dig, Jonas, alldeles nyss. Nämligen den lilla tår som faktiskt man kunde skönja hos Stefan Johannesson, som var mycket, mycket tagen, precis som vi alla är, efter att liksom den största matchen i svensk fotboll hittills den här säsongen tvingas avslutas. Nu ska vi se om jag har... Ja, den vanligaste kommentaren här nerifrån är ju någonting i stil med att alla är så trötta på det som händer. Alla är så fruktansvärt trötta på de här sakerna. Vi har haft gång efter annan. Vi får göra så här, jag får byta mikrofon. Alldeles strax. Så där, ja. Folk är fruktansvärt trötta i största allmänhet. Det har rått någon sorts blandning mellan en uppgivenhet och en ilska. Och det varvas om vartannat, och folk går och skakar på huvudet och tittar på varandra. Och alla är ju överens. Precis alla är överens om att det här är någonting som vi bara måste få bort. Det finns så mycket goda krafter. Ändå så är det de onda krafterna som på något märkligt vis vinner den här kampen hela tiden. För det är vad de gör nu för andra gången den här säsongen i Allsvenskan. Och vi har ju inte ens spelat en tredjedel av säsongen än. Det här är alltså den andra avbrutna matchen, och vi har dessutom haft en potentiell storbrand på Gamla Ullevi mellan Gais och IFK Göteborg. Alla de här sakerna, det känns ju som att det är så oerhört alldeles för mycket som kan inträffa och ska inträffa, så att det, man undrar, jag vet inte om jag ens orkar fortsätta med den här säsongen. Varför gör vi det här? Varför gör vi det här om det ska vara på det här sättet? Fruktansvärt trött jag. Matchen avbruten efter en halvtimme spel alltså. Vi läge 1-0 för Helsingborg. Evakueringen har gått lugnt tillväga. Och vi ska landa den här sändningen hos er två herrar fotbollsälskare. Tony och Jens, vem börjar? Största skandalen jag varit med om sedan vi var på parken i Köpenhamn och landskampen Danmark-Sverige. Och det trodde jag liksom var... nog att enskilda individer ska få förstöra för lag, klubbar, för fotboll, är så otroligt, otroligt tråkigt. Och det är bara att beklaga. Och jag säger likadant som Pelle, jag säger likadant som Jonas. Jag hoppas inte jag behöver stå här en gång till och dra de här grejerna, för jag är dödligt less på det alltså. Jag är oerhört tom, oerhört ledsen också. Men det som är viktigt i de här gångerna också, att komma ihåg att det finns, Pelle pratar om goda krafter och onda krafter och sådär. Det är någonstans hur uppgiven, hur ledsen och hur trött vi än blir på det här, så får vi inte ge upp. Vi får inte ge upp tron på det spelet som vi alla älskar så oerhört mycket. Jag stod här och njöt över den fotbollen jag fick se, över den inramning jag fick se, och var så oerhört tacksam att få vara här. Så oerhört tacksam att få vara här. Och det är någonting jag tänker bära med mig när jag går härifrån. Att den känslan vill jag uppleva igen. Alltså den goda känslan. Och att inte låta oss bli nedslagen av det här. Utan att vi tror på fotbollen. Att vi tror på att vi kan göra någonting som är bra. Och att vi orkar, hur uppgiven man än känner sig och hur trött man än känner sig. Och att vi tillsammans är beredda att stå upp för det.
Det blir slutorden från oss här i Malmö. Matchen är alltså på grund av ännu en läktarskandal i svensk fotboll avbruten. Vi hoppas komma tillbaka med ytterligare allsvensk fotboll framöver här på Kanal Plus. Tack för att ni ändå var med oss så här länge.